Håller vi huvudet emot kudden när vi kör. Ja. Så sitter så nära. Va? Och så sitter så nära. Ja. Nervös. Just så här ser det inte så högt ut, eller hur? Ja. Va? Måste gunga så här. Min skapare! Herregud alltså! Men det här var kul! Herregud! Oj. Oj. Det här var hela provet i mitt liv!